Ja, men då ska vi snacka lite V3 med en Sören. Jag säger ofta, ofta säger jag inte när vi har tippat fel, men Majetti 5 gånger pengarna, och det var prydligt. Ja, vad bra. Det var gick att gå igenom den noga och hitta den som rätt klar vinnare. Jag såg ju på det när du snackade med Kalle Stolt också att han var ganska nöjd. Ja, men Kalle har ju en smittande glädje också. Ja, precis. Det är jättekul när en sån kille klarar av att sätta en sån fin vinnare som det var. Ja, jag är mycket, mycket nöjd. Lopp 7, det är V3 avdelning 1. V3 är ju ett spel där man placerar andelar. En andel kostar 10 kronor. Vi kommer prata lite procentuellt sett. Om man har 100% är det en 100-lapp då. Så börjar vi V3 avdelning 1. 3 Silent Hill var den hästen du förordrade för en 9 Burning Man procentmässigt mellan dessa två. Ja, jag sätter väl 40 på båda där och så har jag 20 kvar och sätter jag dem på Man Flax. Det är de 3 jag kommer att lägga andelar på. Sen annars åker jag ur om någon annan vinner. Med de orden vänder vi blad till V3 2. Lopp nummer 8. Som du säger, vad då om? Jag tycker den där nummer 11, Ofelia O, är ganska bra. Men det finns åtminstone 4 eller 3 rätt farliga hästar där framme som kan gå ganska fort till slut. Vilka då? Jag pratar om, eller kommer att prata om, nummer 3 Bell MJ, nummer 5 Ole Rock och nummer 6 Kling Cash. Vi släpper igenom defileringen till lopp 7 först. Ja, här passerar nu defileringen till lopp 7, V55, V42 och V31. Vi har 2 strykningar, 5 Cool Moves och 13 Farida Sting. Startar inte. Körsensändring på 12 Wildest Dreams körs av André Eklund. Start om 3:45. Varsågoda igen. Ja, vilka 4 var det? Nummer 3 Bella MJ, nummer 5 Ole Rock och nummer 6 Clean Cash. Det är väl 3 stycken. Men också då den vi pratar om först. Nummer 11 Ofelia OE, och då är det 4. Procentmässigt, hur många lägger man på Ofelia OE? Ja, egentligen borde man lägga ganska mycket på henne, och i och med att man ska kunna dela det med 3 så säger jag 70% på den och 10 på de 3 andra. Om någon av dem lyckas slå henne då, så har man i alla fall åtminstone en lapp kvar. V3 avdelning 3, det är Lardegårds inredes amatörserie, och här får man vara duktig. Ja, det får man vara. Man får försöka se hur hästarna har varit. Och eventuellt se om någon är bättre innan tidigare. Och det är ju en träff på det sånt tänkande här. Och det är nummer 12, Santana Griff. Den mötte ju Illuminati och det där gänget senast. Perfect Dream heter den, va? De var 1 av 2. Och den här orkar inte riktigt. Tappar väl 10-15 meter till slut. Tycker det var en ganska bra prestation. Dessutom var det mycket hårt inne på pengarna i den starten. Han har 101 000 på sig och det loppet gick till 260 000, lika start. I och med att det var, ja just det, det var lika start. 15 hästar i loppet. Jag tror ju ganska mycket på den. Och jag pratade med Peter Arnqvist här på Lyon när han var där och satt åt lite grann. Och han hade också fått bra rapporter från tränaren, så han hade snackat om att det var bra. Att det var bra form, att han var bra för dagen helt enkelt. Men man kan ta med många om man har råd. Ja, visst har man, kan man ha 14, nummer 14 är struken. Kan man ha 14 andelar kvar så är det ju bra, för då kan man ju sprida dem på allihopa. Då har man i alla fall en V4 och någon i kanten här kan ju rensa så att det nästan är många tusen lappar i vinst på det. Spännande så, tack för ikväll Sören. Tack, varsågod. Vi har stannat nedräkningsklockan på 1:15 kvar till start, beroende på att vi har nummer 14 Omen Flax, Magnus Jakobsson, på stallbacken för att korrigera ett litet materialfel. Det ska enligt uppgift inte ta så lång tid, så vi räknar snart ner igen. Då räknar vi ner igen från 1:15.
Startbilen rullar om en minut. Kör till start. Till start. Startbilen rullar klart för start, lopp 7, V55, V42 och V31. Sävehofs lopp, spårtrappa. Här har vi nu cirka 100 meter kvar till start. Och där är bilen släppfältet i V5-avslutningen. Direkt till ledningen nummer 7, Flying Bolt, utvändigt 8, Mr. Chabba, tjena. Galopp i starten 1, Made No Fear. Nummer 7, Flying Bolt, har tagit ledningen 8, Mr. Chabba, tjena, gått ner där bakom. Sedan följer 4, Timo Lane, som tredje på innerspår, följde bakom i fjärde, invändigt av nummer 6, Unadri Master. Framåt först i andra spår. Där har vi nummer 3, Silent Hill, favoriten, 500 meter på 13,3. Nummer 4, Timo Lane, har nu tagit över från 7, Flying Bolt. Framåt först i andra spår, 3, Silent Hill. Diskvalificerad nummer 1, Made No Fear, Torbjörn Simberg. Som tredje på innerspår 8, Mr. Chabba, tjena. Fram i andra utvändigt, där har vi nummer 12, Wildest Dreams. Ur den andra svängen upp mot 1000 meters passeringen, 4, Timo Lane i ledningen, varvar på kilometertiden 14,5. Längre ner i andra spår som tredje, 9, Burning Man. Fjärde utvändigt sedan för nummer 14, Omen Flax. Femte utvändigt 2, Princess Carmody. De är ute på slutrundan, mindre än 900 meter kvar med 4. Timo Lane i ledningen på utsidan 3. Silent Hill. I rygg på ledaren 7, Flying Bolt. Andra utvändigt nummer 12, Wildest Dreams. Attack i tredje från 9, Burning Man. Med som 2 i tredje spår från kön 14, Omen Flax. 1500 meter, kilometertid 14,7. Med nummer 4, Timo Lane i ledningen, som har längden till utvändiga 3, Silent Hill. När vi går in i slutsvängen, det är mindre än 500 meter kvar. Då finns där bakom nummer 7, Flying Bolt, i rygg på ledaren. Då provar 14, Omen Flax, attack i vida spår. Galopp för 12, Wildest Dreams. Vi har dem inför upplopp, det är grepp i andra spår för nummer 3, Silent Hill. På invändiga 4, Timo Lane, som försöker att komma tillbaks. Men det är 4, nummer 3, Silent Hill, som har ett litet grepp med 100 meter kvar. För 4, Timo Lane, som kommer tillbaks där på innerspår. 4, Timo Lane återtar kommandot. Det är stenhårt där den sista biten. 4, Timo Lane. Diskvalificerad nummer 12, Wildest Dreams. Don't think I'm ready to fall in love, but if your dreams don't scare you.
Resultat lopp 7, V5, 5, V4, 2 och V3, 1. Sävehovs lopp spårtrappa. Här segrade nummer 4 Timo Lane Carl Johan Jeppsson. Tvåa blev nummer 3 Silent Till Peter Untersteiner. 3 nummer 7 Flying Bolt Veijo Heiskanen. Ordningsföljd 4, 3, 7. Segrande Timo Lane är uppfödd av Prestera International AB Lund, ägd av Levo AB och bilfirma Cowboyland. Tränad av Lars E. Nilsson Jägersro, körd av Carl Johan Jeppsson. Som vi gratulerar till sin andra seger här ikväll och vi hälsar kretsen kring Timo Lane. Välkomna fram till prisutdelningen på sommarterrassen. Ner dit, varsågoda. Carl-Johan Jeppsson för andra gången i kväll nu med Lars E. Nilssons Timo Lane som en femårig vallack efter Timoco. Mamman heter Racing Memory och efter Revenue presterar International AB i Lund är uppfödare. Det är väl Levalo AB och bilfirma Cowboyland som äger andra segern i den 23:e starten. Gratulerar. Tack. Vad säger du om det här upploppet? Ja, jag hade lite problem. Han sprang och slog ihop lite i den sista sväng så att, och det gick väldigt fort då också så att jag fick vänta och vänta på vad då? Ja, jag hade tussarna kvar va, det var väl det som var lite räddningen så att, men till slut så kändes det så pass stabilt så jag kunde dra dem då. Då kontrade han till seger. Så hästen ville vinna travlopp? Ja, absolut. Det var bra prestation. Skötaren sa till mig att han är bäst i ledning så hittar du dit så är det bra. Vad är det du visste inför loppet? Ja, i stort sett. Det var det. Två segrar så här långt? Ja, jag har kört färdigt nu. Du är klar till och med? Ja, det är jag. Så nu får vi sticka hem i Solvalla imorgon. Lunchrav? Yes. När går bilen från Karlstad? Ja, du. 9:30 kanske borde räcka. Kör lugnt och försiktigt då. Tack. Carl-Johan Jeppsson för andra gången ikväll alltså med Lars Nilssons Timo Lane. Detta var Sävehofs lopp. Då ska vi ha spelsiffror från lopp 7, V5, 5, V4, 2 och V3, 1. Här segrade nummer 4, Timo Lane, Carl Johan Jeppsson. Tvåa blev 3, Silent Till, Peter Untersteiner. 3, 7, Flying Bolt, Veijo Heiskanen. Ordningsföljd 4, 3, 7. Vinnare åt 6,43. Platserna 2,06, 1,40. 2,71. Tvillingen 4-3 eller 3-4 ger odds 7,03. Strukna hästar 5-13. Segertid 14,0. Trioraden 4-3-7 ger odds 193,51. Slutredovisning för kvällens V5. Efter den sista avdelningen kvarstod 271 system 271. Utdelning 939 kronor. 939.
Vi har en V4-rapport efter den andra avdelningen där det kvarstår 580 system till ett värde av 311 kronor, 311. Och en första V3-rapport, omsättning 26 190 kronor, 26190. Att utdela 19 643 kronor, 19643. Efter den första avdelningen kvarstod 326 andelar, värde per andel 60 kronor, 60. Vi har representanter från Sävehof här, ingen mindre än Katrin. Välkommen till Åby. Tack så mycket. Hur är läget med Sävehof för dagen? Jo, men det är bra. Vi har ju tagit ett SM-guld. Damerna tog det för några veckor sedan. Så att vi tog tillbaka det till Partille i år igen. Så det känns bra. Ni är verkligen Partilles lag, inte Göteborgs liksom. Det är Partille för er. Ja, det är nog lite mer Partille än Göteborg faktiskt. Det får jag nog säga. Varför är det så roligt att jobba med Sävehof? För att det är ett bra lag, en bra förening. Mycket ungdomssatsningar. Vi har 1350 ungdomar som vill komma någonstans. Både på herr- och damsidan. Så att det är kul att följa det från, ja, från de är 7-8 år upp till elithandbollen. Så det är roligt. Ni har ett gäng som sitter borta på Lyonterrassen. Varför passar Åbytravet så bra en kväll som denna? Jo, det passar så bra för att vår klubbdirektör Abbe är travspelstokig. Så då brukar vi göra en liten avslutning här med alla våra partners. Så att, det är en skön kväll att komma hit, spela lite och ha en, ja, roligt tillsammans. Hur har tippan ett gott då? Har han sagt någonting bra, Abbe? Jag vet inte om just Abbe har sagt något bra, men jag tror att faktiskt att han fick en femrättare. Han hade alla hästar i sista loppet och fyra rätt innan dess. Så att han tog nog hem det ganska så bra, tror jag. Då bjuder han på tårta till alla imorgon då? Det tror jag absolut. Brukar han inte göra, men kanske imorgon. Kul att ni är. Ja, tack. Katrin spelar inte, men det gör Olivia, eller hur? Ja, så är det. Vilken position? Vänsterkant. Hur var det att vinna SM-guld? Det var magiskt. Kan du utveckla magiskt för oss som aldrig har vunnit SM-guld i handboll? Nej, men just match, så som matchen blev, att det avgjordes i sista sekunden, var ju väldigt häftigt och ja, jätteroligt. Hur mycket tränar ni? Mycket. Ja, men mer eller mindre varje dag. Vad tränar man på som handbollsspelare? Är det liksom mycket teknik, hur man skjuter och hoppar, eller är det mycket fys, eller vad gör man? Jo, det är väldigt blandning. Det är ju allt från fys och teknik och allt sånt. Vad drömmer du om nu då, när du har vunnit SM-guld? Förhoppningsvis tar jag till. Landslag och sånt då? Ja, det är också någonting jag strävar efter att vara med. Vart går OS nästa gång? Har du inte koll på det? Tokyo. Tokyo. Du får börja träna japanska. Ja, börja imorgon. Julia har lite koll på japanska. Ni hao. Vad betyder det? Hej kanske, eller? Om hon använder adjektivet magiskt, vad säger du om SM-guldet? Nej, det var helt grymt. Det är så jävla roligt. Hur mycket lagsammanhållning är det? För det är rätt så många spelare i ett handbollslag. Man spelar ju offensivt och defensivt. Och man byter ju liksom av varandra väldigt mycket mer än i de flesta andra sporter. Ja, det är, alltså, vi krigar för varandra och det är verkligen grymt att vinna. Så. Vad är det bästa med att spela handboll? Varför föll du för det liksom en gång i tiden? Nej, för det är jävligt roligt och det är kul att göra mål. Och det är gött när man är ett gött gäng. Vad drömmer du om då? Ska du också till Tokyo? Hoppas på det. Man får se vad som händer. Hur är travintresset? Det var roligt faktiskt. Det blir att gå ut med faktiskt. Vad kul. Jag börjar med en kurs i japanska också. Ja, det kan vi. Ja, jag vet inte om man säger hej då nu. Goodbye funkar väl? Goodbye. Vi har defileringen på ingång till lopp 8, V4:s tredje avdelning, V3-2. Välkomna till Kusk-EM den 28 juni här på Åby. Här har vi två körsensändringar, dels på nummer 7 Kjellis Rubin som körs av Magnus Jakobsson och nummer 12 Rockabilly Rebel körs av Rickard Svanstedt. Start om 4:40.
Starten går om 3 minuter. Vi har den korta bilprovstarten som föregår det här loppet på gång just nu. Startbilen kommer strax in på upploppet. Se upp för startbilen. Woke up with a fear this morning, but I can taste you on the tip of my tongue. Alarm without no warning, you're by my... Startbilen rullar om 1 minut. Kör till start, till start. Startbilen har satts i rörelse, är klart för start. Lopp 8, V43, V32. Välkomna till Kusk-EM 28 juni. Körsvensändringar på 7, Kjellis Rubin, Magnus Jakobsson och 12, Rockabilly Rebel, Rickard Svanstedt. Det är 100 meter kvar till start. Där är bilen släppfältet. De är iväg då i V4s tredje avdelning, V32. Snabb ut invändigt nummer 2, Global Upside Down. Här kommer längre ut 6, Clean Cash. Galopp i starten för 1, Chicon. Nummer 6, Clean Cash har tagit ledningen följd av 2, Global Upside Down. Först i andra spår, nummer 3, Bella MJ. Som är snett utvändigt 6, Clean Cash när vi går ur den första svängen. Galopp i 2, Global Upside Down. 3. Bella MJ på väg att ta över ledningen från 6. Clean Cash närmar sig första 500. Halvvarvet på 10,6. Som 3 på innerspår följer... Diskvalificerad nummer 2, Global Upside Down, Kevin Oskarsson. I tredje invändigt 4 SOT Spiraya. Via tredje spår avancerar 9 Eklad. Ransvall snabbt tar sig fram först i andra spår när vi har drygt 1200 meter kvar. Ger andra utvändigt till nummer 5 Olle Rock, tredje utvändigt 11 Ofelia OE. Och där framme leder 3 Bella MJ som strax kommer för passering 1000 meter. Leder med 9 Eklad Ransvall på utsidan varvet på 13,5. I rygg på ledaren 6 Clean Cash, andra utvändigt 5 Olle Rock.
Diskvalificerad nummer 12, Rockabilly Rebel, Rickard Svanstedt. Tredje invändigt 4, SOT Spiraya. Tredje utvändigt 11, Ofelia OE. Längre ner. Vi har haft ledarskifte där framme också. Nummer 9, Eklad Ransvall, leder nu följd av 3, Bella MJ, när vi ska ut på den sista borten. Det är 700 meter kvar. Då är det 5, Olle Rock, som är först i andra spår. Då attackerar 11, Ofelia OE, först i tredje. Medan bakom också 4, SOT Spiraya. 1500 meter gick på 13,6. Här kommer nummer 11, Ofelia OE, och är på väg att runda dem. Då tar 5, Olle Rock, över ledningen med 11, Ofelia OE på utsidan. Dessa två sida vid sida, en bit före nummer 4, SOT Spiraya, som är framme som trea. Ett litet grepp i andra spår med knappt 300 meter kvar för 11, Ofelia OE. På invändiga 5, Olle Rock. Dessa två i stort sett sida vid sida här vid upploppets början. Det är 11, Ofelia OE, som leder knappt. För 5, Olle Rock, som försöker att komma tillbaka där på innerspår, gör också så. 100 meter kvar och 5, Olle Rock, har kommit tillbaka och tagit kommandot knappt för 11, Ofelia OE. Nummer 5, Olle Rock. Diskvalificerad nummer 9, Eklade Ransval. Resultat, lopp 8, V4-3, V3-2. Välkomna till Kusk-EM 28 juni. Här segrade nummer 5, Olle Rock, Kim Eriksson. 2 blev 11, Ofelia OE, Peter Untersteiner. 3, nummer 6, Clean Cash, Peter Ingves. Ordningsföljd 5, 11, 6. Segrande Olle Rock är uppfödd av Högtorpsgård AB Stjärnhov, som också äger, tränad av Ola Samuelsson. Körd av Kim Eriksson. Vi hälsar kretsen kring Olle Rock hjärtligt välkomna fram till prisutdelningen. Ner dit, varsågoda. Kim Eriksson kommer hit efter att ha segrat med Ola Samuelssons Olle Rock, som Högtorps gård i Stjärnhov är ägare och uppfödare till. De ägde även Smashing Victory, om inte jag minns helt fel, som är pappa till den här fyraåriga valacken. Lilla Olle, är det ägaren det där? Han är ägarrepresentanter, ska vi givetvis ge pris till.
får kliva upp på scenen här. Och så kom in lite här. Vad heter du? Jag heter Leif Eriksson. Hur känner du ägaren? Min frus morbror är ägare till Olle och ett antal andra rockhästar. Ringde han till dig och sa du, den här vinner nog idag så du kan hämta lite priser? Nej, han gjorde inte det, men jag ska ringa honom nu och säga att hur bra det gick och hur bra han var. Olle. Hur bra var han tycker du? Ja, jag tyckte han var riktigt bra. Han fick ju en ganska tuff start först och i och för sig sen andra på rytten. Men sen var det ju döden så tryckte på rejält så att tyckte han var riktigt bra. I mina ögon. Ja, jättebra. Kul att du är här. Ja, absolut. Kim Eriksson, han har varit här en gång innan då till och med. Han får vara här två gånger, vilken lyx. Ja, det är ruggigt liv så. Vad säger du om Olle? Han var jätteduktig alltså. Det var förbannat kul det här. Jag tycker det har gått så otroligt tjurigt på slutet. När jag har kört åt Ola framförallt. De har varit långt fram de flesta. Men jag har inte lyckats vinna ett enda jäkla lopp. Så att det var otroligt skönt att Olle tog hem det idag. Och han gjorde det riktigt bra också. Han kämpar verkligen och snygg tid och på ett jättebra sätt. Men han, som sa här, han var ju med och körde lite grann från start och sen visserligen så var han kanske inte med i värsta rusningen där, men fick ändå krämma iväg en bit och sen fick han ju lite draghjälp, men den ångade ju på så väldigt så att det var nästan bara fel när jag skulle försöka följa med i rygg där en bit. Så att, och att han sen kunde svara både attack på långsidan där och sen hela vägen hem. Det var otroligt bra gjort tycker jag. Hur var upploppet? Ja, men det kändes lugnare ju närmare vi kom då. Inte så konstigt, men han in i sista sväng så hade ju Peter redan övertag tyckte jag. Och han hade tussat kvar och det hade inte jag. Och det kändes som en jobbig sits då. Och eftersom jag hade fått lägga lite kraft också. Men jag har inte lagt ett dugg, men Olle hade fått. Så att, men det var verkligen bra. Sen ju närmare mål vi kom, ju tydligare vart det skulle välta någonstans. Nu får du ju välja ett pris här också. Några har ju gått iväg, men det finns några bra grejer kvar. Ja, jag hade ju spetsat lite grann på omgiven av idioter eller badmintonset där, men vad har vi i hemliga rosa påsen här? Vad är det? Parasoll. Parasoll, men det har jag, vet du. Här snackar vi ju. Men någon sorts spel som jag kan vinna med min sambo i, kanske. Ett färgglatt spel också. Ja, det är ju tiden. Så att det passar perfekt. Det här tror jag att jag är riktigt vass på faktiskt. Stort grattis. Tack. Olle Rock, Kim Eriksson. Spelsiffror från lopp 8, V4-3, V3-2. Här segrade nummer 5, Olle Rock, Kim Eriksson. 2, 11, Ofelia OE, Peter Untersteiner. 3, nummer 6, Clean Cash, Peter Ingves, ordningsföljd 5, 11, 6. Vinnarodds 11,94, platserna 2,32, 1,50, 2,24. Rätt tvilling 5-11 eller 11-5 i rådset 19,60 och segertiden blev 13,7. Trioraden 5-11-6 i rådset 204,01. På V4 efter tre avdelningar har vi 63 system kvar. Värdet är 2873 kronor, 2873. Och en V3-rapport efter den andra avdelningen. Det kvarstår 9 andelar, värde per andel 2182 kronor, 2182.
Strax defilering, lopp 9, V44, V33. Ladegårds inredes amatörserie P22-lopp, omgång 5, spårtrappa. Här stryker vi nummer 14, Agnes. Vi har då 14 startande. Och starten går om 5 minuter. 5 minuter kvar till start. Starten går om 3 minuter. If you come down to the river, I bet you're gonna find some people who live. You don't have to worry, cause you have no money. People on the river are happy to give. Now big wheels keep on turning. I said, Brown Mary, keep on burning. I go rolling, rolling, rolling on the river. I said, rolling, rolling, rolling on the river. Startbilen rullar om en minut. Kör till start, till start.
Startbilen rullar klart för start. Lopp 9 V44 V33. Det är Ladegårdsinredes amatörserie P22 lopp omgång 5 spårtrappa struken 14 Agnes. Och det är 13 ekipage bakom bilen som har 100 meter kvar till start. Där bilen släppfältet. De är iväg i kvällens nionde och sista lopp. V4 avslutningen. Snabb ut nummer 4 Sleddy. Längre ut 5 Bellman Hönes. Invändigt om dessa nummer 3 Hot Collection. Galopp i starten för 6 på Cacho. Då är det nummer 4 Sleddy som leder fram utvändigt 5 Bellman Hönes som är på väg att ta över när vi strax går ur den första svängen. Nu leder 5 Bellman Hönes. Följd av 4 Sleddy, tredje invändigt 3 Hot Collection. Först i andra spår. Nummer 8 Back Online 500 meter på 14,0. Nummer 8 Back Online. Diskvalificerad nummer 1 Mr. Vabene Håkan Borg. Körning om ledningen en bit mellan 5 Bellman Hönes och 8 Back Online som har tagits upp först i andra spår. Längre ner fram i andra utvändigt 9 Prince on Fire. Följ där bakom i tredje utvändigt av nummer 12 Santana Griff. Nummer 5 Bellman Hönes i ledningen ur den andra svängen närmar sig 1000 meters passeringen med 8 Back Online snett utvändigt i rygg på ledaren 4 Sleddy 1000 meter på 15,0. Andra utvändigt 9 Prince on Fire som trea på innerspår 3 Hot Collection, tredje utvändigt 12 Santana Griff. Fjärde invändigt 15 Idol BT fram i tredje utvändigt nummer 10 Bazooka de Hulu. Vi har dem strax ut på den sista borten med 5 Bellman Hönes i ledningen 8 Back Online på utsidan. Ryggledaren 4 Sleddy då attackerar 9 Prince on Fire först i tredje spår. Får med sig som 2 i tredje spår nummer 12 Santana Griff. Samtidigt som 5 Bellman Hönes passerar 1500 meter på 15,8. 5 Bellman Hönes i ledningen in i slutsvängen. Nummer 3 Hot Collection har kommit ut ett spår. När vi har drygt 400 meter kvar med nummer 5 Bellman Hönes i ledningen, nummer 12 Santana Griff provar i vida spår 8 Back Online finns snett utvändigt om ledaren. Som är nummer 5 Bellman Hönes som strax kommer in för upplopp. Drygt 200 meter kvar, klockan har ringt för 5 Bellman Hönes utmanad av 8 Back Online på utsidan. 5 Bellman Hönes, 8 Back Online. Här kommer 3 Hot Collection längre ut i banan. Det är 100 meter kvar. 5 Bellman Hönes, 8 Back Online. Eller nummer 3 Hot Collection. 8 Hot Collection går fort. Det är stenhårt. Diskvalificerad nummer 2 Stepping Stone. For the land.
Resultat, lopp 9, V44, V33, Ladegårdsredes amatörserie P22-lopp. Här segrade 3 Hot Collection, Stephanie J. Werder. Gällande platserna bakom BV att få återkomma, måldomarnämnden ska studera löpningsfilmen. Segrande Hot Collection är uppfödd av Annette Palm, Valdemarsvik, ägd av Ronald Parsons, Åsmunds Torp. Det är också Ronald som tränar och Stephanie Giverder i sulken. Och hälsa kretsen kring Hot Collection är välkomna fram för kvällens sista prisutdelning. Ner dit, varsågoda. Avslutar med en skräll. 6 Hot Collection. En 6-årig mär efter Police Pop är undan Tymal Tiki som heter Winsons Legacy. Som tränas av Ronald Parson i Asmundstorp. Asmundstorp kanske man säger på skånska. Det är en jägershohäst. Stephanie J. Werder kör hästen till den andra segern i karriären så här långt. Man vinner Ladegårdsinredes amatörserie. Det kan vara kvällens gladaste segerinna, tror jag. Varsågod och sätt dig. Vilken kväll! Ja. Så jag måste bara andas. Nej, det här är, jag tycker fan det är roligare att köra sylken mot en rida-monté, men det är nog för att det är nytt och sådär. Och, ja, jag ville bara ge henne ett snyggt lopp och hoppades på att hon skulle få pengar idag, men hon vann. Ja. För de som inte kan dig, du säger att det är roligare att köra sylkelopp än rida-monté. Hur tänker du när du säger så? Det kan hända att man får lite, jag får ju lite mer så här att jag blir lite mer nervös och för jag är ju inte så jättebra på det här måste jag säga. Så jag är väldigt nybörjad när det gäller att köra lopp. Och man drömmer ju om att få lov till att vara först, men det är ju inte så lätt då. Och det krävs lite mer taktik när man kör än när man rider. Man kommer ju alltid ut någonstans och speciellt när man rider kanske så mycket som det jag gör så blir man lite bredaxlad och knuffar ut dem och kommer ut ändå, så det brukar lösa sig, men... Hur breda är axlarna när det är sulkelopp då? Väldigt små. Väldigt små. Har du vunnit sulkelopp innan? Nej, det här var mitt första lopp som jag vann i sulke och jag gjorde det med en häst som... Alltså jag tycker hon är så fantastisk mysig, jag fattar inte varför hon inte vill springa lika fort för sadel, men jag sa det till tränaren Ron innan, alltså hon... Det känns ju som en helt annan häst att rida än att köra. Hon är så lat att rida och visst, det kanske hon tycker är mycket roligare för då känner hon att hon är på promenad med mig. Men när man kör så är det lite mer tävling. Mm. Beskriv vägen från start till mål. Nej, hon var ju rätt snabb ut och jag kände liksom att jag kunde få ledning ganska lätt. Och sen, jag ville ju ha ett snyggt lopp så jag kände när han kom utvändigt att jag ville inte tokköra så jag lät han gå fram. Sen hoppades jag på att han inte skulle släppa igen. Men det gjorde han och ja, det kan ju bli som det blir. Det är många amatörer som kör tillsammans så att det blir lite krångligt att komma ut och sådär. Men det var ju bara fria luckor utvändigt. Jag tänkte först att jag skulle sitta kvar. Jag får ju sista in och hon kan vara lite lurig att när man drar ut henne om man ska förbi så vill hon inte förbi ändå. Men jag tänkte bara, jag tar chansen. Det är inte så ofta jag får chansen att jag kör. Så nu kör vi. Hur var känslan när du körde och det var upplopp då? Nej, men jag trodde inte jag hade vunnit. Jag... Det trodde du inte? Nej. Det trodde jag verkligen inte. Jag trodde jag var tvåa, men det var som en seger för mig. Jag kände bara, fan vad kul det här är. Vad kände du när de ropade ut vinnare nummer 3? Hot Collection, Stephanie Giverder då?
jag hörde ju inte det, så jag såg bara Ron, han liksom bara vinkade. Jag vet inte hur jag ska förklara det. Jag fick typ tinnitus i öronen och kände bara så här, fan vad kul det här var. Liksom, jag tänkte inte på något annat. Och så sa han ju grattis, han som var 2 då. Och jag sa det, är du helt säker på att inte du vann? För det tror jag. Så det var en väldigt rolig överraskning. Jag vågar ju inte köra upp förrän jag hör namnet. Men idag var det svårt att höra just på den sidan där. När kör du travlopp igen? Vad sa du? När kör du nästa lopp? Oj, det vet jag inte. Men jag vill jättegärna köra mer amatörlopp. Så jag hoppas verkligen att jag kan få chansen oftare. Ron, han har ju alltid frågat mig i första hand. Det känns lite konstigt när han sätter rutinerade kuskar bakom mig när hon har gått sulkelopp. Och då har jag ju känt att nej fan, jag kan inte sätta mig bakom sulken och börja köra. Låter proffsen göra det. Känns lite liten när jag sitter och kör emot proffsen. Så ja, men jag vill köra mer. Nu får du välja ett pris där också. Oj, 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 oj. Vad är det du har för något? Grillset, vattenleksak, en bok, kylväska, ett parasol, 4 böcker. Jag tror att jag tar vattenleksakerna, för jag är ganska sådär, jag har valp hemma, så vi gillar att leka för dagen. Stort grattis. Tack så jättemycket. Stefan Iver där avslutar kvällen med Hot Collection. Spelsiffror lopp 9. Här segrade 3 Hot Collection, Stephanie Giverder för 5 Bellman Hönes, Yngve Wallgren och 8 Back Online Mattias Alm. Ordningsfull 3, 5, 8. Vinnare åt 62,81. Platserna 5,55, 2,69, 2,63. Tvillingen 3, 5 eller 5, 3 i rådset 130,42. Stycke nummer 14, segertid 15,7. Tre och raden 358 ger åt sig 1449,72. Slutredovisning V4. Det fanns 2 rätta system med 4 rätt efter den sista avdelningen, utdelning 90 596 kronor. Och på V3 efter den sista avdelningen så kan vi konstatera att det inte fanns någon andel med alla 3 rätt. Det innebär att det blir 9 andelar med 2 rätt som vardera får 2182 kronor per andel. Och med de orden så tackar vi så hjärtligt för ert besök här på Åby ikväll. Vi hälsar er alla välkomna tillbaka nästa vecka den 14 juni på torsdag, alltså då vi har tävlingar igen. Tack för idag!
standing in a crowded room and I can't see her face. Put your arms around me, tell me everything's okay. Please don't make me wait.